Ja, ni som minns, ni minns. Såna här fanns det under min uppväxt. Skulle du ringa en polare, då var du tvungen att gå in i en sån här, annars fick du inte tag på dem. Idag befinner jag mig inte på Paradise Hotel, men jag befinner mig på Paradise Road. Och jag ska träffa Mats Palmgren som är ett stort motoransikte i Umeå. Och gubben är grön, så nu kör vi. Så du tänkte att när jag blir stor, då ska jag också bygga en Paradise Road-garage? Absolut. Det var bara att måste ha det namnet. För det är sista natten med gänget, där de tävlade på sen kväll och natt. Och det sitter kvar i ryggmärgen sen jag såg filmen Sista natten med gänget. Började ditt motorintresse också med den filmen, eller kom det tidigare eller senare? Nej, det var den filmen som satt i djupa spår. Den har sett många, många gånger när man kom ihåg. Men du har ju liksom ändå gått på den här jänkar-genren. Du har ju inte, det är inte ofta man ser det med någon supermodern bil. Nej, det är kul med de gamla bilarna. Det är lite mer känsla, tycker jag i alla fall. Hur gammal var du när det började? Jag var väl 12-13. Jag började nörda ner mig. Samlar du på leksaksbilar också? Oh ja. Jag har kvar dem allihopa. Yes, de är värd pengar idag, va? Ja, de säger det, men de är inte till salu. Det är så här minne man har kvar. Jag vet att min farsa hade en hel låda med såna jättefina leksaksbilar som hade varit värt väldigt mycket idag. Men han gav bort dem till grannpojken när han kände att han inte behövde dem längre. Nej. Jag vet att det ångrar han än idag. Det förstår jag, verkligen. Men du har kvar alla dina? Varenda igen. Det är så uppställda på en hylla så jag kan titta på dem och bara... Ja, det är inte bara leksaksbilar du har samlat på en morgon. Du samlar även på registreringsplåtar från US&A. Ja, jag samlar allt kul i plåtväg. Men framförallt har jag satsat på en vägg med alla stater i bokstavsordning. Lite nörderi, men lite kul att ha alla. Saknar du någon? Jag har alla som är stater och nu håller jag på att samla alla som är så här, territorier. De befolkade territorierna. Jag har bara Samoa och Virgin Island än så länge, men jakten pågår. Ja, de är väldigt olika utseenden då. Ja. Är det någon stat som är din favorit? Ja, det är ju de gamla Kalifornien-skyltarna egentligen. Så den svartgula är från mitt födelseår. Så det är lite kul att ha. Och de här känner man igen från vårt land. Ja, men det är lite kul. Med länsmärken som är först, eller bokstäver. Ja, AC-91 är en av de tidigaste bilarna i Västerbotten. Det är en chaufför i Skellefteå som hade den bilen, en Buick. Ja, jag har bara Norrlandslänen närmast som är uppsatta. Och Y, är det klyktattargänget? Jajamensan. BD? Norrbotten. Vad har du din bilpark då? Bilet idag, det är en Cadillac från 52, en cab. Det som älskarinnan har haft i över 20 år. Den kommer alltid att bli kvar. Den har fått vara med på mycket. Jag har kört på Operan med den också. Den är renoverad för över 30 år sedan i Kalifornien. Omlackerad. Jag köpte den sagt för 23 år sedan när vi är uppe i nu. Och motorn renoverades sen kom till Sverige, men annars är den helt orörd. Och sagt lackeringen är ändå över 30 år gammal. Så klarar sig väldigt fint. Och för att vara en röd bil så är den väldigt bra. Den går ju väldigt tyst, det hörs ju inte ens. Nej, man gasar på Hallandsvägen och mullrar lite lagom så att man mysåker. Man behöver ingen stereo i den, så det är mullret som är skönt. Vilken typ av event brukar du välja den här i första hand då? Alla när det är fint väder. Det är bil nummer ett, så när det är fint väder då blir det cabben. Solen ska göra sin rätt liksom? Oh ja, den blänker fint. Och även den musikhjälpen var här så var det ju... Jajamän, den körde på torget till musikhjälpen. Det var också kul. Samlade in mycket pengar för att kunna skänka från Umeå Cruising. Jag är här, jag springer i kappen. Du flyttar på lite stackare här. Sorry. Så ska jag parkera mitt på torget. Ja, det är bra. Titta på. Flytta på mig. Sådär. Är det Cadillac? Jajamän, du har helt rätt. Vilket årtal? Från 1992. Riktigt fin. Vad heter du? Jag heter Mats Palmgren. Och hur engagerar du dig i Musikhjälpen? Vi tycker ju Umeå Cruising att vi ska bidra. Dels är vi från Umeå och vi stöttar Umeå, men även... Det här evenemanget, alltså det är så bra gjort. Det är ju vad man gör. Och hur gör ni det då? Vi samlar in pengar i våra bössa. Den har fyllts på genom åren. En 50 Cadillac Coupé. En 57a Cheva som är ganska nyköpt. En Hot Rod och en gammal lastbil från 53. En Porsche Speedster kopia. I och för sig inte jänkare då, men jag gillar stuket. Det är lite Kalifornien stuk över den ändå. En dröm sen barnsben. Den matchade älskarinnan så bra så det gick inte att låta bli att köpa den. Var en sån här väldigt dammig som Eddie Murphy körde i 48 timmar? Ja, men det kan nog stämma. Det är lite go-kart-känsla att köra med den. Så att den är låg, bred,
Inte så mycket motor, men ändå att det är lite kul. Så det här är leksaksbilen i full skala? Absolut, verkligen. Det är en 356 Speedster, ska föreställa en 56a, men den är byggd på en 70s folkvagnbubbla. Så det är kortat platta på den. Har den här några barnsjukdomar, eller går den bara som den ska? Den barnsjukdom just nu är att jag måste byta bränslepump. Jag får inte framsoppa på. Det känns som ett måste. Mm. Ja, det här är den första som står innanför dörren. En 57a Cheva, en 210, som är importerad från USA till Danmark. Och sen var den renoverad i Danmark, bytt motor, låda, framvagn, allting till modernare saker. Och sen kom en kille från Östersund och köpte den. Och har där då mattat ner den, gjort textning, ranning och lite sådana på den för att den kan se lite busigare ut. Så innan var den? Knallorange. Alltså riktigt blankorange var den när den kom till Danmark. Med vänfärger och lite sådär. Så det. Men den är tilltuffad nu då? Absolut, jag tycker den har klart fränt stuk. Ja, det är en väldigt spridd skara. Oh ja, det är något för varje dag. Det är trist att ha tre lika. Det är roligare att ha lite olika så att kunna variera. Är det så du har tänkt ut att du ska liksom försöka hitta variation för dagen? Ja, men lite så. Så tittar man på nytt och så när jag tittar på Mercury 50-51 och känner man, gud vad fint de är. Jag inte köpt någon dock. Tack en rollinredning på honom, så det är lite kul. Väldigt speciell växelspak. Ja, men den är lite kul. Det är en hörspak då, så här. Och så är den bara graderad till fyra växlar, men jag har femväxlad låda. Så är det lite kul när man växlar och folk tittar på den. Bara, en till. Det är nästan woodpecker från Space. Jajamensan, Mr. Horsepower. Så jag fick en halv hästkraft till när jag lade in mattorna. Not you. Sen är vi ett kylskåp. Det heter Frigidaire som General Motors byggdes på 50-talet. Du, det var en bastant PS. Den är verkligen, den är tung som stryk. Jag har kvar originalkvittot och så har jag kvar originalbroschyren, instruktionsboken till den. Lite gamla Umeå-dricket. Någon Bergens bryggeri, ångbryggeriet nu är den. Lite sockerdricka. Jajamän. Du har inget träd med sockerdricka som Pippi Långstrump? Nej, tyvärr. Ska plantera. Men det är höns istället? Ja, precis. Hur går det ihop med motorkulturen? Lite beige att säga att det är lite klimatkompensation, men vi har höns, de äter våra matrester. Vi återanvänder deras gödsel eller bajs som gödsel eller gräsmatta och trädgårdsland och sånt där. Så litet kretslopp. Så då känns det lite bättre att kunna köra såna här bilar på sommaren? Det låter bättre. Ja, de här kommer man ihåg. Funkar de här eller? Jag har inte kopplat in den, men jag har telefonkiosken utanför så snart är den inkopplad. Ja, det var ju enda stället man inte var hemma man kunde ringa ifrån. Och stolpen har du fixat? Jajamän. Och med original transistorerna uppe på. Det är bara ledningen som saknas? Jajamän, så den blir nästa sommar. Kan du ha tvättlinan där också eller? Det kan man också ha. Men du, det här är lite lustigt. Drar du den här eller? Ja, det har dragkrok allting, eller dragstång till den. Så jag kan flytta runt den, så kopplar den bakom in. Fast det finns en annan grundtanke? Grundtanken är att jag inte får bygga ett förråd. Men så länge jag har på hjul så är det inga problem. Då klättrar man över bygglovet eller vad? Ja, det är helt laget så länge det står på hjul. Det är samma storlek som om jag haft det på sprintar, men det får jag inte. Körde du moppe eller epa? En moppe. Vad var det för moppe? Jag hade en Suzuki och så hade jag en Syndapp. Haft lite olika så. Men de trimmar inte du va? Nu hörde jag inte vad du sa. Cut. Ja, det är inga ölfat det här då? Nej, tyvärr inte. Det var lite fränt. Men gamla bensinfat är alltid kul att ha också. Det här är Shell. Ja. Oh. Den är överstörd från 1937. Ja, det var ett tag sedan. Ja, oh. Men den är fascinerad med hela. Och håller tätt. Vad ska du med de här till? Eller bara för kosmetika? Det är kul för du har en Shell-skylt där uppe och så en Cadillac-grill. Och nästa sommar ska det stå en Shell bensinpump här bredvid som håller på att renovera. Garaget, om man ser till helheten på det, är det någonting här som du saknar? Mer utrymme. Här rymmer bara tre bilar. Och första bilen då, vad blev det? En 69 Ford Capri, som min första bil. Som jag fick ärva mamma, som köpte den ny. Har du inte känt där att du skulle vilja ha en sån igen? Jag har haft den fram till i fjol. Men då kände jag att en Mercury kanske ligger i pipen hellre. Så jag sålde den till en underbar kille nere i Danmark som kom upp och hämtade den. Och så körde de ner den igen till Danmark. Och han startade upp den, gjort den jättefin, byggt om den lite igen och så här. Så att den är superfin idag. Men det var det tåren ögat när den lämnade garaget? Ja, absolut. Det sved.
Men man ska veta begränsningarna också. Men vad tror du att det där beror på att man vill återköpa sin första bil igen? Det är någon nostalgi. Dunder nostalgi tror jag det är. Fast på något sätt så har man ändå sålt den vidare i tidigare skede. Absolut. Men det är som att ja, men det var, man hade kul. Man var ung. Inga måsten. Om du skulle jämföra hur det var förr i tiden i Umeå och i dagsläget med just motorkulturen? Den är bredare idag, tycker jag i alla fall. Mycket, mycket bredare motorkultur i Umeå. Det finns något för alla och det spelar ingen roll om du är 15-16 och börjar epa världen och 75-80 och har någon gammal bil som du har drömt om när du var liten. Alltså det är otroligt bredd i Umeå. Och Umeå sattes väl verkligen på kartan under coronatiden när vi faktiskt kunde arrangera Gamlea? Ja, det var jättekul för vi var ett gäng som höll på med det där och satte Umeå på kartan verkligen. Alltså vi var med i stort sett varenda motormagasin i hela Sverige, tv, radio och allt sånt där. Just för att Umeå tänkte vi lite utanför boxen och så ordnade vi cruisingar och träffar utan att kliva i bilarna. Vad har du kvar på önskelistan då som du ska köpa innan du blir för gammal för det här? Ja, en mörkla. En takshoppad mörkla. Det ligger i drömpipen i alla fall. Hur många bilar måste du göra av med för att få råd en sån då? Det beror på vem man frågar. Jag rymmer en till i garaget. Men vi har kanske inte i princip en in en ut. Nu har jag ju sålt en bil och tre motorcyklar. Så jag kanske ligger lite på plus att kunna få köpa till. Hur ska du överleva vintern då? Och i garage och pyssla. Och ibland bara sitta och titta på bilarna och grejerna. Bara överleva. Är det så man gör? Ja, det är. Man pillar på lite. Så när våren kommer då är det bara ut och köra.